Ja, här har Visby som jag spelade på barn, fast på norska. Och det är intressant. Alltså jag är säker på att jag har spelet här. Och om jag hittar och får det funka så gör jag en video på det. Hallå och välkommen till 100 meter skogen. Kan du inte fortälla oss vem du är? Klick på bokstavene eller tryck på tastene för att stave namnet ditt för oss. Så trycker du på spillknappen när du är färdig. Ja, ja. Oj. Ja, jag heter Joakim med CH. Ska vi finna ut vad Brom driver på med nu? Se, jag gillar berättelsen ändå, fast detta är det enda han säger i spelet. Ha en fin dag på skolan, Kristoffer Robin. Jag skulle också väldigt gärna likt att gå på skolan, Lasse. Kan du inte ha skola här då, Brom? Ypperlig idé! Jag är glad jag tänkte på det. Ja. Välkommen till förskolan i 100 meter skogen. Ja, det heter 100 meter skogen på norska. När du är färdig med en aktivitet får du en guldstjärna. Du kan få upp till 14 stjärnor på 100 meter skogens förskola. Åh. Sprätt. Det är med former och färger här. Tack och lov att du är här. Oj. Jag har funnit många former och tänker hjälp till att sortera dem. Alltså du ser lite för grov. Ta de forskjellige fargade formerna och lägg dem i krokene på vagnen min. Lappene på krokene vill visa dig vilken form och farge som hör till i kroken. Jaha, la oss begynna sorteringen. Denne krok, jag ville beskriva denne formen som en fyrkant. Så varför påminner han mig om fuskgubbe för? Cirklar. I denne krokka kan du ha former som är... Jag ville beskriva denne formen som en cirkel. Alltså den där russen skulle passa på fuskgubben. Den formen i en krokke. Är det så är det för att jag har sett det jag var... Och SMB3 på norska nyligen. Välkommen till förskolan i 100 meter skogen. Det är så mycket att göra och lära. Var vill du börja? När du är färdig med aktivitet får du en guldstjärna. Du kan få upp till 14 stjärnor på 100 meter skogens förskola. Uglas ABC. Vär hilset. Den sista blåsbortdagen gjorde biblioteket mitt. Vad är tak som jag åtkriv i? Kunde du hjälpa mig att sätta samman någon av böckerna mina? Bara se på bokstaven i boken. Nu får man lära sig norska. Och få en ord som begynner med den bokstaven. Skall vi begynna? Strålande! Du begynner att bli ganska flink till att läsa. R. Rose. Det är inte något som dufter så skönt som en rose. Oh, du är ganska god till detta. La oss sätta samman fler ord och bilder. Eller vad? Du mille. Sätt, jag gillar Uggla, så hans röst var den bästa hela den här norska dubbningen. Så många ord igen och lär. Ypperlig. Det är helt korrekt. R. Rose. Det är inte något som dufter så skönt som en rose. Är du klar till att läsa fler ord? Du begynner att bli ganska flink till att läsa. E. Äpple. Ett äpple om dagen gör gott för magen. Jag ser ett skattjakt med tiger. Hallå, du kommer akkurat tift nog att leka sjöröver och jakta på nedgradde skatter med mig. Skatten är nedgradd ett sted på detta kartet. Ledetrådene kommer till att visas här. Ikke sant? For å fortelle oss hvor vi finner skatten. Du kan bruke kompassbilene til å bompe meg rundt på kartet. Og går vi oss vil, bomper jeg bare tilbake til vår forrige ledetråd, så vi kan prøve igjen. Husk at du alltid kan gjøre skattejakten lettere eller vanskeligere ved å velge en av disse. Skjønner du? Jeg gillar tiger ennå. Bare vis meg riktig retning. Gå nordover til dammen.
Gå østover til X-en som markerer stedet. Honning! Oh, vi må spare den til min gamle venn Ole Brom. Ja, jeg gillar tigerslaskar röst. Det gör jag. Ja, nu drar jag härifrån. När du är färdig med en aktivitet får du en guldstjärna. Du kan få upp till 14 stjärnor på 100 meter skogen och förskolan. Tigergutskatt. Nu har vi ju musikmix. Musikmix. Sior. Detta är musikinstrumenten oh. Mina. Det är inte bra. Men de holder. Velg to biter for å bygge et musikkinstrument. Velg en av disse, og en av disse. Jo, jeg gillar Ior. Han er jo riktig bra. Precis rett kjensla. Og en, og to, og... Så jeg spiller på sick pipa blokkfløyt. Kom igjen nu! Når du er ferdig med en aktivitet får du en gullstjerne. Du kan få opp til 14 stjerner på 100 meter skogens førskole. Skriv ut rusnummerballonger. Nummerballong? Du får vel lære oss å rekne. Gå frem til rusballongtelefonen. Og her er en bra barneskolespillere. Klikk på de som svever i boden min. Når jeg spør hvor mange det er, velger du svaret fra tallinjen. På tide med et nytt sett ballonger. Tre til ballongene. Det å klikke på hver og en av dem. Brom. Det er Brom. Åh, dette er favorittstedet mitt. Eller, det vil bli det når du har gjort det til ditt tenkested. Flytt hit for å velge himmelen, og bort hit for å velge bakken. Ved å velge dette kan du forandre årstid. Hvis du vil, kan du legge til musikk til tenkestedet ditt akkurat her. For å legge til planter og skygger og andre tankefulle ting til denne. Velg en gjenstand, så vil den hoppe forrest i bildet, og du kan flytte den hvor du vil. Hvis du vil gjøre en gjenstand på tenkestedet ditt større eller mindre, så velger du den gjenstanden. Velg denne. Så velger du gjenstand du vil fjerne fra tenkestedet ditt. Hvis du vil begynne på nytt, så velger du denne. Når du har lagd dette, veldig tankefullt tenkested, kan du lagre det ved å velge dette. Og for å finne et tenkested du har lagret tidligere, velg dette. Men se at han låter mye bedre enn oljemarken, Ros. Ja, låt oss se credits her. Ivar Nørve. Han er bra så. Nasse Nøff. Johannes Joner. Anders Halto. Tigergutt. Tigergutt. Han er bra som tiger. Magne Lindholm. Tussi. Eller Ru. Karikarian Grönsund. Kengu. Kengubarnet, han heter Ru. Christian Maurstad. Harald Mäle. Peter Spett. Eller ja, kanin. Knut Risan. Risan. Uggla med ett G. Rune Ahlstedt. Mr. Moldvarp. Hermorn varp och Trond Brenne förtäller. Och just det, fick inget. Helge är inte Lars som instruktör. Då borde jag och Mario och Luigi inblandade i detta. Men ja, det var allt för denna video, så ses jag i nästa video. Hej då!